här måste vi göra. Nu ska vi se, kommer bli blöt. Det är min tur igen. Jävlar vad blöt jag var trist. Nej, det... Hade du tur? Jag säger inte så. Då kommer man otur. Alla var höga bergvaggar. Ja. De åker före oss. Jävla skit, de smiter på högen. Nu kommer det till att blåsa om oss. De smiter också på högen. Jag sa det. Jävlar ska man göra det. Fan vad vi blev bobbade. Det blir fast. Kan man bli fast eller? Nej. Någon gång kommer man lös. Innan vi... Det var kul vi satt här och snurrade en halvtimme. Nu blir vi tacklade så jag sjunger om det snart. Ja, nu kommer vi lös i alla fall. Det blir tackling. Jag vill inte sitta bakåt. Det var lite action idag. Det var precis att du inte fick i nacken upp. Var det nära? Det gjorde det. Ryggstyrt och skyddar och väldigt klart. Men den här gången hände det inte mycket. Jag säger inte det. Ja, vi hade tur. Första gången jag har sån här tur. Första kanonsmällen som brukar smälla. Den där nere. Sist var det också med röven före. Jävlar om du släpper på trycken nu. Nähä. Ja. Jag lyfter på arslet. Nu blir det blött. Fan, det går fortare nu. Jo, fan. Inte brukar gå så här fort va? Det är lite ström, med ström på nu. Gud vad kul. Ja. Jävlar vad med. Jag var nära. Jävlar vad den snurrar. Det måste vara mer ström på någon och kan ändra den. Åh jävlar. Jävlar vad det Kropp forsar. blir det nu. Eller går vågorna. Nu kommer nästa kropp. Det är en oss. Nej. Jävlar vilka vågor. Jävlar. Nu är det riktigt. Fy fan! Ja, precis det där. Jag får inte vända nu. Nackeficka.
Där var de. Ja, vi kommer precis under den nu snart. Det var mycket röta. Nej, inte igen. Melkein. Vad tajt det var här. Där ska vi åka en gång till, det var nästan kul där. Vi får sitta på så. Bara gå runt. Får man det? Ja, men ibland kommer det. Är det inte mycket folk så får Ja. vi bara gå runt. Kolla, ser det mycket. Men det är säkert mycket folk nu. Jag vet vad. Det märker vi. Jag ska ha det. Du gick inte fort då? Det gick snabbt för fan. Helvete. Du går där. Ja, vi måste få biljetter till det. Det gick snabbt. Det gick snabbt. Mera folk. Ja. Hej då. Och vilken